Nu är det 50 år sedan precis sen Harry Scheins då ganska listiga konstruktion kom till i filmavtalet då, när han eller det utarbetades en modell för hur det här skulle gå till då, med 10% av intäkterna på filmbiljetterna istället för en 25% i nöjesskatt. Och detta lade grunden till filmavtalet och till Filminstitutet och sådär. Anna Serner, du som då tyckte att det här i huvudsak är positivt, vad är det för inslag som du tycker är positiva? Jag måste ju också vara pragmatisk, för det är jag som nu ska ansvara för att det här ska bli någonting bra av det hela. Så att å ena sidan, som jag sa igår, så skulle jag ju också tyckt att en kollaps hade varit väldigt intressant. För vilken fågel Fenix kommer ur en kollaps? Men nu fick vi inte en kollaps, och det är ju ganska många filmproducenter som är väldigt glada över det. Vad som i huvudsak ändå är positivt tycker jag är att dels det här till barn och unga. Dels att vi har fått ett avtal då till slut. Men också att man fått en ökad pott som man kan låta gå in i dokumentärfilm till exempel. Vi har fått en tydligare formulering av vad man vill att producentskap ska vara. Därför att det är ändå så att jag tycker att det är otroligt viktigt att de pengar vi får blir film som når en publik i slutändan. Och det är producenterna trots allt som är de som ska säkerställa att de här otroligt dyra projekten blir någonting i slutändan. Och sen slutligen, och det kanske jag skulle ha inlett med, så tycker jag att jag gillar när man ställer krav, och jag gillar när man är tydlig, och vi har fått väldigt tydliga krav på oss vad gäller mångfald, vad gäller jämställdhet, att vi ska vara bäst i Europa på både det ena och det andra. Man kan ju bli lite full i skratt att vi ska vara så extremt bra utan att få några pengar till det. Men herregud, jag måste ju ändå tro att vi kan åstadkomma det. En utmaning som det brukar heta. Sen kan man ju säga att jag håller ju med Gunnar i väldigt mycket vad han säger om det kulturpolitiska. Och jag hade det blivit som jag hade önskat, så hade vi fått in då det här breddade avtalet. Eftersom jag menar att om man nu tittar så oändligt mycket mer på film i andra kanaler än Biofönstret, så är det ju väldigt märkligt att Biofönstret är det som har styrt avtalet så mycket. Och dessutom att vi inte får in pengar från de andra. Hade bredbandsoperatörerna menat allvar med hur mycket de tycker att film är viktigt, så hade de kanske kommit med lika mycket pengar då som Biograffönstret. Då hade vi fått 100 miljoner till per år. Det hade ju varit bra. Och sen slutligen då, vem ska driva kulturpolitiken? Naturligtvis ska ju politiker göra det. Jag kan ju också tycka att om vi nu är en stiftelse som har skapats på grundvalen av att man tror att filmen behöver en förvaltning och en expertis. Det jobbar 100 personer på Filminstitutet med allt ifrån filmarvet till den nya filmen. Så varför litar man inte på att vi klarar av då att driva kulturpolitiken? Så vi skulle, i den bästa världen, så skulle vi ha fått då 100 miljoner till och full frihet. Utifrån de pengarna, gör det bästa för svensk film. Om man tittar på de här fina punkterna som är avsiktsförklaringen, och sen tittar på den verktygslåda som tillhandahålls i samma avtal, så inser man ju med en gång att det här är en extrem sammanblandning mellan, alltså, vem ska få mig eller någon annan att inbilla sig att Kanal 5 och TV4 skulle vara intresserade av att Ruben Östlund får en guldbjörn i Cannes på en film som kanske ses av 10 000 människor i Sverige? Ingen. Så att det ligger i hela avtalets konstruktion, och den här schizofrena karaktären har ju förstärkts genom åren. Jag vet inte om jag får gå loss här lite grann, men avtalet kom ju till en gång i tiden under helt andra omständigheter, och i början av 90-talet med den Bildtregering som hade Friggebo som kulturminister, så avväpnar man ju avtalet genom att i stort sett säga att det mesta av kulturpolitiken på filmens område kommer marknaden ta hand om. Och det har vi ju alla sett vad det har lett till. Så mitt problem med det här schizofrena är att vi måste återupprätta kulturpolitiken på filmens område. Vi måste göra skillnad på enkla försålda saker. Det är skillnad på filmer som bara syftar till att göra en kommersiell
rotation av tillgångar, i bästa fall leda till vinst, och de filmskapare som har valt den här uttrycksformen för att skapa och skildra, och ni vet precis vad jag pratar om. Denna skillnad är egentligen så enkel och klar som olja och vatten, men det här jävla avtalet håller på och försöker skaka den här flaskan hela tiden, och det är schizofrent. Mm. För ett par månader sedan så skrev du ett öppet brev till 8 kulturpolitiker om just filmavtalet och innehållet, om, som ett öppet brev som var alltså adresserat till, till kulturpolitiker och lika många beslutsfattare i film- och tv-världen. Och frågan var väl egentligen, vad vill ni med svensk film? Jag är intresserad av om du fick svar, men min fråga är egentligen, det som du också tog upp i artikeln var en sorts beröringsskräck som du beskrev det från politikernas sida när det gäller film. Men min fråga är det egentligen politikernas uppgift så länge som filmpolitiken inte är fullt integrerad? Ja, men det är ju det den måste bli. Det är ju, vi har en representativ demokrati i det här landet. Det betyder att vi väljer representanter som ska driva saker och ting i våra egna intressen, och så kan man ha olika uppfattningar om vad som är bäst i det. Men nu har vi ju en samling politiker som på fullt allvar vill bestämma så lite som möjligt, och detta är ju ett mycket allvarlig, i en längre faktiskt demokratisk perspektiv, allvarlig situation. Det finns en beröringsskräck, jag blev väldigt deprimerad. Allt det här ligger ju på hd.se om man är intresserad. Jag fick ju svar från alla 6 demokratiska partier vi har i riksdagen. Och dessvärre får man nog säga, från vänster till höger, om man använder den skalan, så tyckte jag, hoppades alla på att få ett filmavtal i julklapp. Och detta är ett svek. Detta är att lägga ner det som är politik, kulturpolitik. Det är det som behövs på filmens område för att kunna särskilja bransch. Att branschstöd är ju jättebra, det kan vi ha. Man kan stödja olika branscher, men det har ingenting med kulturpolitik att göra. Och den här skillnader måste göras för att verkligen kunna åstadkomma saker och ting. Vi kan inte ha en samling kommersiella representanter med ett starkt inflytande över hur kulturen ska utvecklas på filmens område. Vi gick in i den här processen för att vi dels gjorde bedömningen av att realistiskt sett så blir det ett nytt filmavtal. Vi vill gärna kunna vara med och påverka innehållet i det filmavtalet. Vi är beredda för att vi är också beredda att betala för att kunna utöva den. För det är så avtalskonstruktion trots allt ser ut. Och så kan man tycka att det är rätt eller fel. Och jag kan dela en massa principiella synpunkter och resonemang. Och de är ju väl kända från regionerna tidigare. Vi har tyckt att av många skäl, framförallt kanske demokratiska skäl, så finns det mycket som talar för att man ska gå i riktning mot en statlig filmpolitik. Det som också finns egentligen överallt annars i Europa. Det betyder dock icke, Gunnar, att man får bättre offensivare mål, att det blir mindre kommersiellt. Det finns alla möjliga varianter på offentlig kulturpolitik, nationellt styrd, som har alla möjliga innehåll. Där var en liten polemisk spark som vi kan prata om sen. Men sen väl inne i den här processen så såg vi ju det som viktigast, att se till att filmpolitiken får offensivare och tydligare mål. Vi såg det som väldigt viktigt att till exempel barnfilm lyftes fram. Vi såg det som väldigt viktigt, eller till och med 100% nödvändigt, att vi gick mot fönsterneutralitet. För det är ändå att modernisera filmpolitiken och få den att gå i takt med världen på något sätt. Det var liksom centrala utgångspunkter för våran medverkan i den här diskussionen. Och då tycker jag att det som är det intressanta, och som man faktiskt kanske ska ta med sig, för man kan säga att ja, de här målen är ju kanske inte fullständigt realistiska att kunna uppnå under den här 3-årsperioden med de resurser som står till buds. Men det intressanta är ju att alla, inklusive staten, har skrivit på målen. Och det innebär ju att vi delar en ambition med den svenska filmen, och i den ambitionen där är ju också det konstnärliga, alltså den konstnärliga liksom, alltså viljan att också svensk film ska förflytta sin position på den, så att säga, på filmkonstens eller den konstnärliga arenan. Det är också väldigt mycket tydligare uttryckt än tidigare. Och det har vi i varje fall tyckt var väldigt, väldigt bra och viktigt i den här processen.